Tjolilu. Där är vi på Bromma flygplats. Så där med Chris, han sitter och laddar gott ris och lite grejer. Fan, jag vill också ladda. Så jag ska äta vanligt idag. Jag ska inte äta något annorlunda. Och jag brukar göra. Jag är ändå så jävla fet. Det spelar ingen roll vad jag gör. Ja, precis. Det är det jag tänker. Jag tänker så här, vinner jag AF när jag är blöt, då vet ni att fler blöta kan vinna AF. Ja, jag vägde 92 i morse. Ja, men jag har inte dragit vätska. Alltså. Jag tror inte jag kommer gå ner så mycket mer. 92. Ja, vi får se. Hoppas vi inte flyger propellplan. Jag hatar propellplan. Kommer du ihåg när vi flög ner till din tävling? I Tjeckien. Med propellplan satt vi precis bredvid propellerna. Fan, jag höll ju på att bli hörselskadad. Ja. Filma mer sen. Ska vi flyga propellplan? Fan. Det här jävla skitplanet. Jävla skitplan. Det är jättebra. Det går fort. Skitplan. Jag ska sitta vid vingen. Hoppas jag inte får sitta exakt där vid propellen. Jävla, ja. Så där, då är jag framme i hotellrummet. Rätt så mysigt hotell. Litet rum. Och jag behöver större. Jag bor på samma hotell som Brani. Brani ska köra korta klassen i Classic Bodybuilding. Jag tror det är en kort klass. Ja, det kanske det är. Det var någon som försökte komma in här. Det var Brandon som försökte komma in här. För att jag sa att jag skulle bo på 138. Och då fick han för sig att han skulle bo. Ja, det är ett jävla. Ja, det har vi allihopa just nu. Så det är skönt. Ja. Men om en timme ungefär ska vi åka till arenan och väga in oss. Får ni se lite mer när vi kommer dit. Go ahead, threaten me like you have the American people for so long. Nu är vi på invägningen. Jävla kamera. Du gillar det? Jag vet att du gillar det. Du gillar uppmärksamheten. Han gillar uppmärksamheten. Ja, hur som helst. Där framme ska vi hämta brickor och skriva in oss och ska vi vissa ska mäta in sig, vissa ska väga in sig. Jag ska bara mäta in mig. Sitta här, stå här och ska äta och dricka lite. Jag är blöt som fan, men ja, kul att ta av sig framför alla de här byggarna som är stenhård. Kom igen Annie, säg något. Jag är tillbaka på hotellet. Bort och registrerat. Det här är roligt. Coachen. Marcus Adamsson. Vad Marcus Adamsson är här? Nej, inte han. Så Chris ska hjälpa mig på söndag med färgen och sådär. Vad fan är det för skit? Kul grej. Här är mat. Gott det ska bli. Och här har vi lite andra goda grejer som jag ska äta. Ja. Registreringen gick bra. Vägde mig. Jag gick upp på vågen bara för att känna efter hur mycket jag väger. Och så. Jag vägde 93 kilo. Och då har jag druckit ganska mycket vatten. Så jag ska väl försöka hålla det så. Dricka lite mer och sen sluta dricka ikväll. Så får ni se hur det går. Imorgon börjar jag ladda. Det ska bli skönt att ladda med lite kolhydrater.
Den är jätteseg. Vilka skitkanaler de har. Vilket jävla språk. Det låter som alltså de låter som berusade svenskar. När en svensk pratar svenska berusat, då låter det som danska. Fy fan. Ja. Vi hörs med. Hej då. Sitter jag här på hotellet igen. Jag hade suttit här på hotellet hela dagen. Jag sitter och kollar på Kvällen är din med Martin Stenmark. Det är faktiskt rätt roligt. Han är ju riktigt skön. Ja, jag har inte haft så mycket att göra. Jag läste lite tidning. Jag har ätit mina rislådor. Och de har jag ätit. Jag har en kvar. Så har jag riskakor och lite andra grejer som jag ska trycka i mig imorgon. Nu undrar folk så här, först äter man jättenyttigt och sen trycker man i sig jättemycket skräppoäng och ja, man ska trycka i sig socker och sånt för att få tryck i muskeln och så, och det är innan man går upp på scen. Eller det gör man på morgonen tidigt. Så det blir väl trevligt, men jag har typ inte gjort något idag. Formen är väl helt okej. Jag ska väl tror väl att jag väger lite mindre än vad jag gjorde igår. Men formen är okej. Jag är blöt. Jag är lika blöt som jag var på SM, om inte blötare. Men det får vara så. Får se hur det blir imorgon. Jag ska lägga färgen snart, så ska ni få se lite hur det blir med färgen. Så nu har jag hållit på att lägga färgen. Jag har lagt på benen och jag har lagt på armen. Så ni kan ju se hur armen blir så här. Jag har lite kanter. Ni kan se på handen och så. Och så har jag lagt på benen, men det kan inte ni få se. Men formen är hyfsat bra. Ska väl bli lite bättre. Bli lite torrare. Så får ni se hur resultatet blir sen. Kul. Nu är jag klar med nästan händerna är kvar. Ansiktet och lite av ryggen också som inte jag kommer åt. Det får Brani eller Kvist och sen. Men här får ni se resultatet. Så där är formen. Det är inte bättre än så. Jag får nu jag är nöjd eftersom jag är i sämre form än vad jag varit tidigare. Men ändå ganska bra form. Ja, det får duga. Ja, ni får se lite mer kanske ikväll eller imorgon. Vi får se. Jag är rätt trött nu, men det är Independence Day på TV. Vem fan vill inte se Independence Day? Det är typ en av världens bästa filmer någon gång i tiden. Hej då. Klockan 2 på morgonen. Eller 2 på natten. Jag sitter och äter riskakor. Kul. Jag har glömt bort att jag hjälpte dig. Nej, jag har inte glömt. Så tacksam var du. Tack. Fan, hur går det med skärpan? Så. Ja, man ser inte. Ja, det står något på danska där. Här är arenan och Chris. Hur gick det, Chris? Jag går jättebra. Är du nöjd? Ja. 2. Det är bra. För lite muskler. Ja. För lite muskler, men ja. Jävligt stort här inne. Schysst ljus. Bra platser. Och jag är blöt som fan. Får vi se hur det går. Kommer gå bra. Ja. Næste nyt, ja, han er også fra Danmark, atlet nummer 61, Dennis Enevoldsen.
Næste atlet, atlet nummer 62, Emil Epak. Og den sidste dansker i her line-up, det er atlet nummer 63, Niklas Grund Hansen. Så smutter vi til Sverige, hvor vi finder næste atlet, nummer 64, Martin Munz. Jeg sidder fast. Næste atlet, nummer 65, han hedder Arko Rahim. Han er også fra Sverige. Næste atlet, han er også fra Sverige, atlet nummer 66, Ara Sarkisian. Kommer der. Sidste atlet, atlet nummer 67, også fra Sverige, Pierre Karstedt. Og så er der ellers lined op. To the right. Quarter to the right. Quarter to the right. Quarter to the right. Thank you. Kolla ben är obefintligt. Jeg skal filme. Jeg skal akkurat gå. Ja, jeg skal filme med telefonen hans. Lander dyp sånn. Overhæng! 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 Gå! Han tar den helt likt. Kalle. Er du klar, Jakob? Klar? Han igjen. Jeg har jo slått det før, jeg. Ja, han ser rodkortest, 3.45. Kom igjen, Ako! Det er bra, Martin! Kom igjen, Ako, over halvveis! Kom igjen, Martin! Kom igjen, kjør da! 10 sekunder! 10 sekunder igjen! Kom igjen da! Daniel, du slo meg av det.
Hur känns det? Och ta av skonen. Få ta av skoene, Ako. Overhæng. Go. Herlig dips, Ako. Det er lett. Fortsett. Kör nu, Pierre! Kom igjen da, fortsett, Ako. Kom igjen, Pierre. Det er bra. Kjør, Ako. 10 til. Opp nå, kom igjen! Kom igjen da, Ako. Opp! 4 til. Hei, klassen. Bra jobba, Ako. Fy fan. Du var fornøyd? Alltså rodden. Ja. Jag kom ingenstans. Jag försökte ro. Ja, men det er bare romaskin, så du kommer inn. Jag tänkte att jag ska komma snabbare. Det gick inte. Fy fan. Bra dips da, du vann dipsen. 54, 55, 55. Ja, bra. Yes, here you go. Og mens I klapper ud, så kan de præsentere dem. Første atlet nummer 60. Han hedder Carsten Krylmeier. Giv os stor hånd. Atlet nummer 61. Det er Dennis Enevoldsen. Atlet nummer 62. Han hedder Emil Elpakker. Giv os stor hånd. Og næste finalist, ja, det er atlet nummer 64, han hedder Martin Mons. Så har vi også lige atlet nummer 65, Ako Rahim. Giv ham en hånd. Sidst, men ikke mindst, atlet nummer 66, Ara Zakirsen. Og der har vi dem så. Låne atleterne, og jeg vil nu give ordet. Frederik, skal du ikke have ordet? Du er klar? Jeg er klar. Godt så. Frederik, overdommer, ordet dit. All guys, please two step forward. The cross between 62 and 64. Quarter turn to the right. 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 60, 61, 62, one step forward. 64, 65, 66, full behind. The cross between 66 and 60. Thank you, kind of. Quarter to the right. Godt, Emil, kom nu! Quarter to the right. Quarter to the right.
Quarter to the right. Thank you. 60, 61, 62, behind the yellow line over here. 64, 65, 66, over here, behind the yellow line. I need 61, 60, and 62. Quarter turn to the right. Kom nu, Emil! Til pissegodset! Quarter turn to the right. Quarter turn to the right. And quarter turn to the right. You got time? One to stay, 60 and 62 stay practice. 65 and 66. Quarter to the right. Quarter turn to the right. Quarter turn to the right. Quarter turn to the right. Thank you guys. You can step back. I need 60, 62 and 64. Kom nu, Emil! Quarter turn to the right. Quarter turn to the right. Woo! Quarter turn to the right. Quarter turn to the right. Thank you. The rest of the guys, please step in. Ja tak. Kig lige det her sindssygt flotte line-up. Kæmpe hånd til de atleter, i den her klasse, der har vi Mark fra Nutramino, der står herovre. Hej Mark. Og så kan vi lige så godt springe ud i det. På en 6. plads, der har vi atlet nummer 66 fra Sverige, Ara Sarkisian. Giv ham en stor hånd. På en 5. plads, der har vi også fra Sverige, atlet nummer 64, Martin Munz. Giv ham en hånd. Og på en 4. plads, der har vi fra Danmark, atlet nummer 61, Dennis Enolsen. Så er vi ude i noget, der hedder top 3, og det vil sige, at de 3 næste atleter, de vinder selvfølgelig også 3., 2. og 1. plads i overall. På 3. plads, der har vi atlet nummer 62, Emil Epakker. Giv en stor hånd.
Og på en anden plads har vi atlet nummer 60, Carsten Krügermeier. Her på stor hånd. Og der er selvfølgelig pokal, gavekort, diplom og et overtrukket solkort til hele top 3. Og mine damer og herrer, giv en stor hånd til aftens vinder. Number 1 himself, atlet nummer 65, Aku Rahim. Og lad os så lige få et billede. Ja, det er godt lige at give hånd der. Sådan der. Giv lige en stor hånd. Äntligen är vi hemma! Chris och Annie. Shit, vilken resa alltså. Och nu heter det Bromma flygplats. Wow, vilket ljus. Vi ska till den här... Wow! Ja, Bromma flygplats. Vi ska åka hem. Vi är äntligen hemma. Söndag kväll. Okej, då försöker vi igen. Vi försöker igen. Minnet blev fullt så jag var tvungen att radera. Ja, jag rodde 362 och gjorde 55 tips. Jag tror jag förlorade ganska dåligt, ganska stort i första fysiken. Jag tog igen det i andra i finalen. Jag var blöt hela tiden. Nej, det är jättehårda ben. Jag gjorde en fettsugning mellan ronderna. Fettsugning. Ja, benen var katastrof. De är fortfarande katastrof. Vad säger du, Annie? Nej, de bästa benen. Det var stenhård av jag var imponerad av dina ben faktiskt. Ja, jag är imponerad att de kunde bli så släta. Ja, nu får det räcka. Ja, nu ska vi... Får sluta åka till Miami. Ja, jag lovar. Lovar pappa. Jag ska hem och äta. Ja, nu är det 2 veckor till Oslo. Jävlar! Ska jag bli hård. Tjululu. Tjululu. Nu är det lite mörkt här inne. Jävligt mörkt. Jag har varit i Miami. Är du och Kebba? Okej, nu kör vi ett nytt avslut. Det blev sushi-rullar. En hel tallrik. Det blev flankstek. 1/2 kilo flankstek. Ser ni? Nu ser man. 1/2 kilo flankstek. Sushi-rullar. Det blev chicken bits. Ja, det är ris där borta. Vad vi äter ris. Den här, chili mayo. Vad gott det är till köttet. Och sen vart det mer. Sen vart det mer... kolla. Ja, det där blir nog bland det bästa köttet jag har ätit. Ja. Det här är vad man förtjänar när man kämpar hårt. Kul för mig.